Jag har spelat handboll sedan jag var väldigt liten och jag började på bollskola i Malmö. Och nu gör jag min tredje säsong här i Lug. Mina styrkor som handbollsspelare är, skulle jag säga, att jag läser spelet väldigt bra och att jag är ganska explosiv målvakt. Och sen mina styrkor som lagspelare skulle jag säga är att jag försöker finnas där för mina lagkamrater när det behövs, och jag skulle säga att jag sprider ganska mycket glädje ändå. När jag inte spelar handboll tycker jag väldigt mycket om att umgås med mina kompisar, jag tycker om att umgås med min familj. Sen älskar jag också att resa när jag väl får tiden, och så föredrar jag varma länder, varma ställen.